höjdpunkter, orgastiska uttryck. I stråkarna, ja. Tremolerande stråkar. Ja. Ditt finintresse, du är mycket intresserad av, tycker om Jacques Tati-filmerna. Identifierar du dig med Monsieur Hulot när du ser din älsklingsfilm Semestersabotören? Ja, identifierar mig, men jag tycker väldigt mycket om honom. Just det här att kunna retas på ett kärleksfullt sätt till sina medmänniskor, det har jag själv försökt när jag sommarpratat och skrivit och pratat. Det tycker jag är väldigt viktigt. Det är ett väldigt bra sätt att påminna folk om hur instängda de är i kroppen ibland. Genom skrattet kan man öppna upp dörrar. När jag säger att kvinnan har snart uppnått sitt nya mål att bli lika dum som mannen, så är det mitt sätt att retas med kvinnorörelser. De går för långt åt andra hållet. Då blir man ninnor nästan. Den svenska tonsättaren Allan Pettersson uttalade sig en gång och sa så här att jag är inte en tonsättare, jag är en ropande röst i mörkret som hotar att dränkas i tidsbullret. Mm. Hur skulle du beskriva dig själv nu och för eftervärlden? Jag tror jag har haft en bred kontaktyta med människor. Både musikälskare och inte musikälskare. Jag tror jag har blivit ett begrepp på något konstigt sätt. På Kungsgatan 8. Vad hade du för kollegor då? Ja, jag skulle föredra att inte uttala. Jobbar ensam? Så småningom så kom också Leon Nilsson med när jag flyttade tillbaka till Andromeda-studien. Men det var väldigt roligt i Kungsgatan 8. Det var Sven Järings gamla radiostudio som jag tågade in som första outsider. Och det fanns inte regler. Det var stora vridpotentiometrar när man skulle gå ut i etan. Det var fantastiska studier. Men man ska absolut spegla sin egen tid. Och då tycker jag att det elektroniska ljudvärlden mycket väl speglar vår tid. Jag har lekt på alla gårdar. Du hade musiker i studion nu. Sen så blev det med att du satt ensam. Du ville göra det själv allting. Till saken hör att jag vill inte komponera samma musikstycke om och igen, vilket är väldigt vanligt. Och författare skriver ofta samma bok om igen. Har man läst en har man läst en. Därför har jag gjort vad du kallar elektronisk musik. Jag har gjort sju natursymfonier, en FN-symfoni, en paradissymfoni och även gjort rymdig och poppig rymdig musik. Men då blir det ju kuriosa, då blir det ju en blandning av två världar. Ja, det har jag ingen emot, men det är inte så väsentligt för mig själv. Det tycker du om att göra ibland också, att du har ibland lite inslag av trummet och spelar lite bluesiga saker plötsligt. Det var på den tiden där jag lekte på de gårdarna. Ja. Skulle du vilja filma? Ta upp det igen? Nej, film slutade jag med 1968. Det har inte känts så. Jag var ju på väg att bli långfilmare. Jag hade en film om just Huldran, Johannes och Huldran. Och den var till och med förhandssåld i Hollywood hos Roger Corman, som är numera väldigt känd filmproducent. Så vi hade hela biografförskottet i USA fixat och i Norge och i Sverige, och Svenska Filminstitutet ställde upp med alla pengar. Så egentligen var filmen finansierad. Men tyvärr satt en Erland Josefsson då i H-fonderna, och han hade också ett filmprojekt inne. Och den jäkeln la min film först och sa nej till den, och sen så reste han och sa nu är jag jävlig så nu går jag ut. Så det fanns det pengar bara till hans film. Ja, det är mygel Sverige. Trolska väsen och sagor. Hans Arman har ju gjort omslag, några fina omslag till dina serier. Han är fantastiskt duktig. Han är dock inte så mycket nordisk, så att på senare tid har jag valt mera John Bauer då, för att illustrera Trollskogen. En av dina stoltaste skapelser är FN-symfonin. Om den överförs till orkester, tror du att de klassiska lyssnarna skulle ta det mera på allvar? Ja, framförallt skulle den bli mera spelad då. För att det finns ingen riktig kanal för att spela klassisk syntmusik i Sveriges Radio idag. Nej. Det sitter en serie damor där som inte tycker att synthesizer är ett musikinstrument. Du som är en levande fossil, ser du dig själv som ett media för de unga lyssnarna idag? Ja då, jag tror att i min musik är jag, som jag alltid brukar säga, 17 år. Jag menar, jag har en
ungdomlig livsglädje och så vidare. Naturligtvis parat med ett livsmod som man ju får när man har levt några år till. Mm. Men det ungdomliga kommer aldrig försvinna. På 60-talet komponerade du experimentell elektronmusik, frän och sådan. Ja, frän vet jag inte. Det är väl olika. Även idag har jag väl gjort elektroniska, så kallad elektronisk musik. Jag tycker inte om uttrycket för det första, elektronisk musik. Mat är inte elektroniskt för att man använder en platta i köket. Det är sånt här, du har fått en beteckning av andra. Ja, det är ett begrepp jag förstår vad man menar, men det är ett tokigt begrepp. Ja. Då skulle man kunna kalla klassisk musik för gristarmar och hästsvansar då. Ja. Det är ju det man använder när man spelar. Det skulle inte vara speciellt romantiskt. Nej. Nej, men i alla fall, när jag upptäckte den så att säga elektroniska ljudvärlden, den påhittade ljudvärlden, alltså ljud som aldrig förut funnits på jordklotet, då följde sig väldigt naturligt också. När man kom från 50-talets instängdhet så den elektroniska musiken öppnade upp fönstren. Mm. Det var en underbar känsla man hade. Och jag tycker att elektronmusikens storhetstid var på 60-talet. Sen 68, då blev hela världen politiserad och då satt fantasin i kläm och då kändes det roligare och väsentligare att göra mer romantisk musik. Så att den har blivit lite mer diatonisk nu på senare tid, va? Ja, diatonisk vet jag inte. Alltså, jag menar då att du använder av harmonik och melodier och sånt. Ja. Så att det var ju mer abstrakt tidigare. Ja, men det hade jag även i min elektroniska musik. Jag hade mycket melodier. Ja, ett sådant exempel då, det är ballettmusiken Gustav III, där kommer det in sådana här 1700-tals slingor. Jo, det var ju tanken det med Riksteatern, att jag också skulle ha ett återklang från 1700-talet. Och när jag gjorde Erik den 14 skulle man ha en återklang från slutet på 1500-talet. Mm. Den här musiken som kommer in i Gustav III, de här melodierna, är det så också egenkomponerat eller har det inspirerats av någon svensk? Nej, men den melodi som kommer in där, det är den melodi man spelade exakt när han blev skjuten. Mm. För att det är så fascinerande att precis när de satt och spelade orkestern och just när kungen blev skjuten var det en musiker som satte ett kryss i noterna. Så att jag låter alltså skottet falla exakt där han blev skjuten i den här musiken. Mm. Och sen går vi från musiken och går till hans inre, hans upplevelse av dödsögonblicket och skärver av sitt liv.